Wow, vilken jävla fokusförflyttning. Men det sjuka är att det ni utsatt mig för vänder ni nu emot mig och får det att framstå som att det är ni som har blockat mig, att det är ni som är trötta på mig och sådär. Det är ju för fan jag som har blockat er. Jag blockade dig i april, Daniel. Jag blockade Jocke för någon månad sedan eller en och en halv. Anjo har jag inte pratat med på 3 år. Han är i och för sig nu uppblockad, men vi har inte pratat och kommer inte prata heller. Så det här är ju bara bullshit, det du säger att ni blockar mig och jag får panik efter 2 dagar och gör negativa nyheter om er. Jag har väldigt länge, som jag sagt, försökt brända om, försökt att liksom göra mina nyheter opartiskt, proffsigt och liksom ta mig från era lilla sekt. Men de här människorna, de kan bara inte låta mig vara. Och jag har sagt 1000 gånger, och det här kan fan Jocke och Jonna komma ut och intyga. Jag har sagt 1000 gånger, låt mig vara. Jag vill inte ha någonting med er att göra. Jag vill inte sitta i några jävla gruppchatter eller någonting sånt. Jag är en familjefar, och när jag inte gör YouTube så umgås jag med min familj. Jag spelar lite tv-spel med mina kompisar. Min son spelar mycket fotboll. Vi har mycket aktiviteter. Jag hinner inte ens med att sitta i de här jävla chattgrupperna. Men de kan bara inte låta mig vara. De fortsätter att förminska mig, förlöjliga mig, får mig att se ut som en jävla idiot. Största snaken i historien. Fake news. Man förstör mitt brand. Bara för att jag inte vill vara deras vänner. Ja, och när det kommer till den här liksom betalningen som jag har fått av BC Game. Jag har redan visat i föregående story att jag skrev att jag ville ha pengar på faktura, vilket jag också kunde bevisa att jag faktiskt har fakturerat, för jag ville ha pengarna in i bolaget. Jag erkände också att jag hade tagit emot en lite mindre summa i krypto. Och jag ska gå in på varför jag gjorde det, men jag fick en chock igår när jag såg att Daniel kollade in i kameran och säger: det rörde sig om ungefär 200 000 kronor. Bror, alltså, wow! Ni visar jättemycket print här, spelar upp mycket ljudfiler av mig. Men där och då så pausar ni inte inspelningen. Bara gå in på din kryptowallet, kolla lite fort vad det är och skicka till mig. För det rör sig inte alls om den summan. Kolla på printen. Hörni, som ni kan se på den printen här då, så rör det sig alltså inte om några 200 000 kronor, utan det rör sig om ungefär 45 000 kronor någonting. Och jag ska berätta varför jag valde att ta dem i krypto. För att som ni såg i min föregående story som jag postade igår, så var jag emot att ta pengarna i krypto. Jag ville in allting i bolaget för att jag är en person som gör rätt för mig. Jag kontaktar också Länsförsäkringar och frågade hur gör jag om jag vill ta ut de här pengarna liksom i framtiden och sådär. Och de sa att ja, men då får du fylla i den här blanketten och deklarera vinsten och så vidare. Så att jag hade redan stenkoll innan jag ens tog emot de här pengarna. Ni kan granska mitt bolag in i själen och även min privatekonomi, och ni kommer inte hitta någonting. För att jag betalar skatt, jag gör rätt för mig. Till skillnad från dig då, Anjo, som är på Kronofogden varje månad med ditt bolag. Okej, så vid den här tidpunkten som jag då ska få min sista utbetalning, så är det en vän som säger till mig: har du någonting investerat i krypto? Jag svarar nej, för jag är inte kunnig inom det området. Han sa att bitcoin alltså håller på att explodera neråt, alltså den sjunker. Det är nu man ska lägga in pengar om man vill hänga med på den här resan och liksom uppgången sen. Jag tyckte det var lätt spännande. Det var många som liksom sa till mig att bitcoin är framtiden och allt sånt där. Så jag tänkte det kan vara roligt att ha ett litet blopp där inne. Vara med i matchen, lära mig lite krypto och sådär.
Men det gick ju åt helvete, så att de där pengarna är liksom typ halverade just nu, så att det är inga pengar man kan ta ut nu ändå. Man får väl säkert ha dem där ett par år och se om de liksom växer till sig och sådär. Men som sagt, jag var inte kunnig i det, jag är inte speciellt intresserad av det, så att jag bara låtit dem ligga där. Okej, okay. Jocke och alla de här personerna, jag tog avstånd ifrån dem. Pratade inte med dem speciellt mycket. Och tillsammans med Stefan Hallgren, jag fick också mycket hjälp av min fru, så försökte vi brända om Clue News för typ 2 år sedan. Vi försökte liksom minska på min energi, vi försökte minska på mina egna åsikter, vi försökte minska på det partiska, om man säger. Och försöka göra det så opartiskt som möjligt. Försöka branda om. Göra någonting stort av varumärket, liksom. Vilket fungerade. Det gick jättebra. Jag fick väldigt mycket ögon på mig från gammal media. Många av de här liksom mediehusen ville till och med börja jobba med mig. För att de tyckte att jag gjorde ett så pass bra jobb, liksom. Ja, men sen kommer då det här drevet då. Drevet emot Kristoffer Berg. Jag får då ett DM ifrån Jocke. Eller ett sms. Något av det. Jocke säger då att min bror har blivit häktad. Du kan inte mörka det här. Du har gjort negativa nyheter om mig. Nu får du fan med steppa upp liksom. Och så göra den här nyheten. Skitsamma om det är min bror liksom. Det här måste ut. För om du mörkar detta Clue. Då kommer du få skit och jag kommer få skit. Och då kollade jag upp ifall det här stämde. Det stämde, han satt häktad. Så jag bestämde mig för att göra den nyheten. Och det kan ni se bevis på här. Ja, men efter det här då så började Joakim Lundell kontakta mig väldigt flitigt med olika former av bevis. Om jag inte minns helt fel nu så tror jag att det som kom efter att jag publicerade var chatterna från en iPad. Alltså konversationer från en iPad som de hade tagit mellan Kristoffer Berg och Linnea. Och där sa jag, nej, jag vill inte publicera det här på min kanal för att det här är förtal. Eller jag misstänker att det kan vara förtal. Det är inte den kreatören jag vill vara längre. Jag vill inte jobba med expose och så vidare. Jag tror till och med att jag säger någonting hånfullt. Någonting i stil med att men skicka det till Anjo. För han skiter ju fullständigt i förtal. Eller om det var Jocke som skrev. Då skickar jag det till Anjo för att han skiter i förtal. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det är. Jag kan se om jag orkar gräva just efter den printen. Men jag kan visa alltså, någonting här i alla fall. Och sen kommer ju då det här drevet. Anjo läcker allt som Jocke och Julia skickar in. Ni känner till allt det där redan. Och bakom kulisserna då så pratade jag en del med Jocke. För att jag då ansåg han som någon form av vän. Och jag kritiserade honom som en vän. Lugnt och moget. Vad jag anser liksom vuxet. Och sa att jag tycker du är fel nu Jocke. Visst, Krippa kanske gjort de här sakerna du hänger ut honom för. Men i slutet av dagen, det är din bror. Och från början så skulle du försöka fria honom från misstankar kring kvinnomisshandel. Men nu sitter du och hänger ut din bror för ekobrott. Ni ringer socialen. Försöker få hans dotter omhändertagen. Går in i hans lägenhet. Filmar. Jag tycker det har gått över styr. Och jag tror du kommer att ångra dig i framtiden. För att det här i slutet av dagen, det är din bror. Jo, men man behöver inte tycka om alla. Man behöver heller inte bråka. Alltså att bråka och liksom det tar så jävla mycket energi. Ja, nej, jag håller med er. Och, men, som jag sagt förut, John, när jag sagt det till Jocke när jag pratade med honom innan idag också. Att
Min åsikt bakom kulisserna är ju att jag tycker att alla har gjort fel. Alltså, förstår du vad jag menar? Alltså, jag tycker Krippa har gjort jättemycket fel. Och ni har all rätt att lyfta de felen han gör. Men samtidigt så tycker jag att det är lite överdrivet stort drev nu. Där det är full attack liksom. Och det kanske inte du, Jocke, som går ut och gör de här uttalanden och sånt där. Men som jag förklarat förut, Jocke, tanken var ju väldigt god från början. Du skulle skydda din bror ifrån att framstå som en kvinnomisshandlare. Men nu sitter liksom... man och pratar om helt andra grejer liksom. Och det är som vi har pratat om förut, Jocke. Det är uppmaningar till att ringa SOS och ekobrott. Och det är liksom på en den ekobrott står jag. Det är på en annan... Jag hoppas att han åker dit och får hjälp. Mm. Det här Och hur jag sen liksom får kontakt med Krippa, för jag vill inte ha någonting med Krippa att göra. Krippa har ju gjort narr om mig, trots att jag var den enda som skrev ett brev till honom när han satt häktad. Han var med på en video på Anjos kanal, en vlogg, där han kallade mig för någon apa tillsammans med Liam M och Arman och så vidare. Jag vill inte ha någonting med honom att göra. Men eftersom att jag var vän med Jocke och Jocke skrev till mig, snälla kan du liksom medla mellan mig och min bror. Han skrev ju inte medla, men ni förstår vad jag menar. Liksom, kan du kontakta min bror? Jag sa först nej. Han bara, ja, men kan du bara kolla med han, liksom, fall han vill mötas i Svalen och prata och sådär. Och det var så jag fick kontakt med Krippa först. Och nu har man då i efterhand liksom... målat upp mig som att liksom, han har kontakt med Krippa. Han gör... Det var ju ni som bad mig att ha kontakt med Krippa ifrån första början. Och sen när det kommer till intervjun. Nu hoppar vi fram lite. Det är klart att jag såg en vinning i den intervjun. Anyway, så jag bestämmer mig för att göra den här intervjun. För jag tänker, det här kommer ge mig views liksom. Det här drevet är aktuellt. Och om jag ska jobba som en opartisk nyhetskanal, då skulle det ju vara partiskt ifrån min sida om jag väljer att mörka Krippas sida och inte lyssna på vad han har att säga och enbart kanske intervjua Joakim Lundell. Så att, ja, because of that liksom, så kontaktar jag honom och frågar liksom, vill du vara med på en intervju? Och jag har försökt få en intervju av honom länge, han har bangat, hoppat ut hela tiden. Men den här gången så fick jag en intervju. Och varför jag ställer så kritiska frågor är egentligen för att jag... inte varit jätteinsatt i det här dramat. Alltså jag har fullt dramat, men samtidigt har jag liksom blockat det också. För jag har suttit och spelat mycket Rust med kompisar på kvällar. Och liksom inte suttit så här maniskt framför YouTube som jag gjorde förr i tiden. Så jag gick ut på en story. Jag frågade, vad vill ni veta? Vad vill ni veta, mina följare? Jag skrev ner de frågorna som följarna ville veta. Och för att exposa Krippa lite här nu då. Under tiden jag har den här intervjun så märker jag att alltså Krippa vill hoppa jag av intervjun också. Det är mycket, fan jag hinner inte, du får ställa två frågor till, jag måste dra snart, jag har panik, okej, okay, jag har panik, jag tänker jag måste hinna ställa frågorna för att jag vill liksom inte att det skulle bli en 10-minuters video. Så jag liksom bara, det blir bara en sån här liksom, jag ställer fråga, direkt han svarar, boom, jag ställer nästa fråga istället för att göra motfrågor. Jag har sagt förut, jag hade kunnat göra den intervjun mycket bättre, men det, alltså, ja. Inte många frågor kvar, vi har typ så här några frågor kvar, hinner vi köra några till eller? Så att man får med det mesta. Vi hinner, ja men efter det här så kontaktar Jocke mig mer intensivt för att försöka liksom få mig mer på hans sida. Fast jag hela tiden försökt säga att jag vill stå utanför opartiskt rapportera från båda lägrena. Men han vill väl på något sätt få min bekräftelse eller någonting kring att det han faktiskt gör är rätt. Och det börjar bli väldigt jobbigt. Och i samband med... att jag då inte liksom ger han den bekräftelsen. Då blir jag mer och mer uppmålad som liksom team Krippa. Du, jag tänker för din skull. Mm. Jag tror inte att en intervju med mig kommer landa bra för dig. Jag säger det för din skull. Alltså för att jag ändå bryr mig om dig.
För jag ser på alla kommentarer, alltså du får jättemycket kritik att du inte var hårdare i frågorna. Så minsta lilla du låter hård mot mig, då kommer folk skriva team Krippa för alltid på dig och du förstör liksom dina sociala medier. Och även om du känner nu att du inte mår dåligt, så kommer du att må dåligt. Jag säger det för din skull. Det kommer att landa fel. Min tanke var inte att gå på hårt på dig som jag sa igår. Men vill du inte vara med så är det okej. Nej, men jag vill vara med. Men så du vet, jag förvarnar dem. Ja, men jag upplever i alla fall att man försöker manipulera mig på något sätt. Försöka skrämma mig att liksom, nu är du på väg åt fel håll och du gör detta och detta och detta liksom. Och jag gör det här för din skull och vi är vänner och... Jag börjar tycka att det här känns läskigt, helt enkelt. Maniskt och läskigt. I alla fall. Hur fan tar vi oss härifrån? Jo, i samband... Någonstans, jag vet inte exakt när, men Anjo hänger ju ut min son. Och jag börjar ju då känna ett agg mot Joakim Lindell som kallar mig för bror, kallar mig för vän. För att han inte tar avstånd ifrån Anjo när han hänger ut mitt barn. För att hade man hängt ut någon annans barn så hade den personen blivit kanslad direkt. Men för att det var mitt barn så kände jag att det var ingen som sa något. Så här någonstans så upplever jag i alla fall att det börjar bli en spricka mellan mig och Joakim Lindell. För att jag känner att han, istället för att ta avstånd från Anjo som hänger ut hans väns barn, så åker han till Dubai med honom. Eller om det var att han just den veckan eller vad fan det var gick på något busland med honom. Någonting i alla fall. Han visar ju tydligt offentligt att han tar inte avstånd ifrån det här beteendet liksom. Och Jocke känner väl någonstans här att jag är team Krippa. Eftersom att jag då rapporterar nyheterna så opartiskt jag bara kan. Emellan, alltså kring det här drevet liksom. Och liksom, för det är väl bara jag och i stort sett kanske Liam M som har försökt att vara så opartiska som möjligt och se allting utifrån. Medan alla andra som faktiskt har valt sida inte blir kritiserade för att faktiskt vara partiska. Okej, men efter det här då så läggs ett samtal på mig på Anjos YouTube-kanal. Och det här är alltså en ljudfil som jag har skickat på WhatsApp till Joakim Lindell. Alltså, min vän läcker alltså ett samtal på mig till en person som hängt ut min fru och min son. Förstår ni hur det svider? Den här personen har kallat mig för bror, för vän och säger att han kan man lita på att jag ska hålla mig långt ifrån Krippa för att han och Linnea spelar in samtal och sånt. Men det skulle han aldrig göra. Skicka vidare saker, printa, konversationer och så vidare. Allt som sägs till Jocke stannar där. Jocke, som då inte vill vara inblandad i något drama, skyller ju på Daniel. Och egentligen så skiter jag fullständigt i om det var Daniel som skickade över den här. För att det här är, jag har skickat det här till Jocke. Sen om vem fan som den sedan skickas till Anjo ifrån, det skiter jag i. Jocke är den enda som hade filen. Ja, men det är här någonstans då Daniel kommer in i bilden. Jag vet inte vad jag hade för... Jag har scrollat upp i chatten och så här, konversationer mellan mig och Daniel. Och jag kan inte hitta att vi någonstans varit ovänner innan han läckte det här, utan han skriver bror och du gör ett bra samarbete och allting verkar vara bra mellan mig och Daniel. Men Daniel läcker ju den här för att Krippa då hade hotat Anjos barn, så de behöver filen för att liksom rättfärdiga Anjos beteende på något sätt. Men vart var de, och det var det jag sa till dem, vart var ni när Anjo hängde ut mina barn?
Så att när någon är på Anjos barn, då jävlar, då ska alla in i matchen. Men vad var ni när mina barn blev uthängda? I alla fall, det här är någon gång i april. Jag blockar Daniel, okej? Okay? Vill inte ha ett skit med den här fucking människan att göra. Och efter det, efter att jag konfronterade Daniel, jag var lack. Då började ju sakta men säkert läcka saker kring mig och min deal med BC Game. Vilket jag tycker är så sjukt oproffsigt. Inte nog med att man nu då gör den här fokusförflyttningen, men det här är hans jobb, som jag sagt i tidigare stories. Han jobbar med kreatörer och fixar kampanjer till kreatörer. Sånt ska stanna emellan parter. Emellan Daniel som fixar jobbet, emellan jobbet man jobbar med eller företaget man jobbar med och även mig som kreatör. Jag tycker det här är så sjukt jävla oproffsligt. Oproffsigt. Så det är inte sant alltså. Ja, men man börjar ju sedan förminska mig. Partiska Clue, Team Krippa, The Fact God, oseriös nyhetskanal. Ja, hela den jävla skiten liksom. Och eftersom att jag blockar Jocke så får jag inte heller göra nyheter om Jocke längre. Han får inte tag i mig. Han börjar skriva till Arman istället. Massa hot med att om jag gör en enda nyhet om honom, positiv eller negativ, så kommer han gå ut på sin story och liksom mangla ner mig. Vilket han också gjorde när jag sedan gjorde en nyhet kring hans hund som var sjuk. Och vi vill egentligen skicka lite ljus i mörkret. Vi till och med skrev ett hjärta kring den nyheten när vi publicerade den. Ja, och sen så lägger då Jocke ut en story där TikTok-kreatörer har hittat på att hans hund har gått bort. Självklart så publicerar han en bild med min logga på, så att jag får en jävla massa hat i DM som att jag är fake news och jag har gått ut med att hans hund har gått bort och skit. Vilket jag aldrig någonsin har gjort och jag kan inte bevisa att han på något sätt försökte manipulera den posten till att folk skulle tro att jag hade sagt de här grejerna. Men jag tror att han var väl medveten om vad han gjorde när han publicerade det inlägget. Och som ni kan se i nästa story här så kan man se min logga med texten Rest in peace Batman. Och sen hörni, när jag gjorde nyheter om Krippa där i början så blev Krippa väldigt irriterad på mig och ville att jag skulle ta ner nyheter och så vidare. Och då skrev Jocke till mig att jag är som Expressen och Aftonbladet och han förstår att jag måste göra mitt jobb och det måste ju andra också förstå. Han passade även på att skicka en känga till sin egen kompis Rask och ifrågasätta varför Rask gör content på det här. Men samma regler gäller tydligen inte när man ska göra en nyhet om Joakim Lindell. En opartisk nyhet om Joakim Lindell. Speciellt när man skickar ett hjärta med lite ljus i mörkret till honom. När han går igenom en tuff period. Nej, men då passar det inte längre. För då är man skiten jävla dramakanal som bara håller på med YouTube. Men när man ska göra nyheter om någon annan.
Ja, men då är man proffsig som Aftonbladet och Expressen och folk måste förstå. Kolla nästa print. Basically, så min teori med allt det här är att jag hoppade aldrig på drevet. Jag tog aldrig sida. Därför blev jag utmålad som Team Krippa. Man, ännu en gång, förminskade mig, förlöjligade mig, förstörde mitt varumärke, förstörde mitt brand. Trots att jag vid återupprepande tillfällen bett Jocke och company att lämna mig i fred. Jag vill dem inget ont. Jag gör mina nyheter. Jag vill inte hänga med dem, associeras med dem. Jag vet att ni hela tiden tycker att jag låter som Team Krippa när jag säger att de är en sekt. Men jag anser att den här klicken är en fucking sekt. De kommer i flock. De kanslar folk. Och de är livsfarliga. Jag vet inte vad de gör. Det komiska med allt det här är också att Anjo, som hoppat på mig i x antal videor, säger att han har det här brinnande hatet emot mig för att jag ska ha ringt Kronofogden i ett samtal och frågat om hans bolag är med i Kronofogden, vilket han var. Och där så ska då hans frus mammas namn stått med som suppleant eller vad fan det heter. Och då ska jag tydligen ha hängt ut hela hans jävla fucking familj. Så det får man absolut inte göra. Själv sitter han på en YouTube-kanal med en tavla och hänger ut Krippa för ekobrott. Hans pappa, Julia, Linnea. Han hänger ut familjer. Alltså what the fuck? Hur kan du vara så manisk på mig? med de grejerna när du gör samma sak själv. En annan sak jag också vill ha ta upp väldigt länge är ju att Anjo anklagat mig för att strika hans kanal eller video och sådär. Och jag har ju länge velat ta upp det här, men jag tänkte skitsamma, låt folk tro vad de vill. Men jag har ju pratat med Jocke om det här bakom kulisserna och frågat be Anjo gå ut på en story där det står Mikael Hallström eller Clue News, för att när man strikar någon så står det vem som har strikat. Han säger då att hans källa är Linnea som har sagt det här till Julia. Men alltså, hur blev nu Linnea en säker källa för Anjo? För allt annat hon har sagt i Krippadramat, det är bara så här, bop, knyckla ihop och kasta en papperskorg. Vi tror på alla andra vittnen liksom. Hur blev fucking Linnea en säker källa till att jag har strikat Anjo? Jag har inte strikat ett skit. Ja, jag måste ändå ge en tumme upp till Daniel och Anjo som lyckades med en sjuk fokusförflyttning. Det är inte någon jävel längre som diskuterar analyshasse. Och lite konstigt ändå att man ingenstans i den här videon kunde lägga fram konkreta bevis på att han faktiskt inte har köpt, eller att han har köpt huset för 4 miljoner till sin mamma. Köpt bilar till sina bröder. Klockor till sina bröder. Att han har gjort allt det han säger i sina reklamvideor. Istället lägger man fokus på Clue. Varför? Jag är ett lätt target. Jag har gjort bort mig så mycket genom åren. Finns så mycket på mig att ta. Det är liksom, det är lätt att byta fokus då. Men jag undrar varför de inte hoppar på Bauan och svarar på det han exposade dem för. För det var ju Bauan som exposade analyshasse. Jag gjorde bara nyheten. Absolut, jag flikt in någon liten egen åsikt och sådär. Men i helhet så var det ju liksom, det är Bauan som har exposat dem. Men anyway, jag jag vet inte vad mycket mer jag ska säga just nu. Jag har så sjukt mycket material på min dator, men det tar så jävla lång tid att ta fram. Jag har så mycket inspelade samtal med Joakim Lindell. Jag har massa jävla print och jag har hur mycket som helst. Så att lättast för mig är egentligen att kanske bara motbevisa sen när de kommer ut med nya grejer hela tiden. För att jag vet inte vad jag ska plocka av allt. Liksom. Det är så, jag har så sjukt mycket. Har vi lärt mig lite av Anjo faktiskt på senaste, faktiskt spara grejer, dokumentera grejer, spela in samtal och sånt. Så
Jag sitter också på ganska mycket material. Egentligen vill jag inte vara en expose-kanal sådär, utan jag ville faktiskt legit vara en opartisk nyhetskanal, men den här sekten har dödat den personen. Ni har dödat mig, ni har dödat mitt varumärke. Så med andra ord, jag har inte längre någonting att förlora med att gå ut med sanningen och motbevisa vissa grejer de säger och kanske exposa andra grejer som jag hade velat lyfta upp. Sen får man tycka vad man vill om mig, för det, helt ärligt, jag har slutat skita i det. Jag bryr mig inte längre. Men det är väl här någonstans jag är just nu. Jag ska käka lite för att se om jag... om jag hittar något annat snaskigt att lägga ut. Jo, en annan grej jag kan säga också är ju att Daniel sa att han hade fått så mycket DMs från kända profiler som skrev till honom att äntligen så ska man hänga ut Clue för den ångesten han har gett folk på sociala medier liksom. Jag kan säga så här, min DM just nu är fylld med väldigt stora namn som skriver att de är jävligt glad att någon för en gångs skull kommer ut och pratar om de här personerna. Så att jag tror det är lite ömsesidigt. Faktiskt. Jag tror det är väldigt många som är trötta på Emma. Peace. Jag tänkte också på det Daniel sa faktiskt. Att jag kommer bli kanslad nu. Att mina visningar kommer börja gå ner ännu mer om 2 veckor. Och jag kommer tvingas bort från plattformen. Och att det går så dåligt för mig. Och att jag inte tjänar några pengar och så vidare. Och att det är därför som jag inte längre kan ha kvar armarna. Och så skrattar han som, och tycker att det är jävligt roligt. Om ni skulle kunna, om det var så. Men det var så att jag inte hade råd att betala armen längre. Vad är det som är så roligt? Alltså vad är det som är så roligt med det? Det är också någonting jag funderar på när jag såg den här videon. Vad är det som är så jävla kul med... nej, jag fattar inte riktigt den. Jag tycker att hatet lyser igenom. Jag vet inte hur ni känner. Och helt ärligt hörni, jag bryr mig inte så jättemycket längre... om att liksom bli kanslad. Eller om ni följare tror på det de säger. För det är väldigt lätt att manipulera folk genom att visa en print. Och sen berätta någon halvdragen liksom story och vrida på det. Men jag vet vem jag är. Och jag vet vilka de är. Och det räcker för mig. Och... helt ärligt nu, jag är ändå ganska trött på YouTube. Jag kör på övertid här. Det har inte varit jättekul på senaste. Det tror jag många har sett också i mina videor. Och jag har faktiskt haft planer ett bra tag på att byta riktning och göra något annat. Så jag bryr mig inte jättemycket längre, helt ärligt. Faktiskt. Men en sak jag faktiskt verkligen hoppas, och jag vet att det inte kommer ske idag, det kommer inte ske imorgon, antagligen inte närmaste året. Men jag hoppas verkligen att folk någon dag ser vilka de här människorna faktiskt är. Och jag hoppas verkligen av mitt hjärta att gammelmedia någon dag kommer in och gör en granskning på makthavet på sociala medier. Jag hoppas verkligen på karma. Okej, jag såg Anjos story nu också om att någon person säger att det är omöjligt att jag kan ha förlorat så mycket pengar. Alltså att krypton har gått ner så mycket. Alltså, vad fan vet de om skiten liksom? Så här, jag la in pengar i någon form av bitcoin. Den gick upp lite grann i början, typ 2-3 tusen kronor. Det var skitcoolt, jag fick hybris, trodde jag kunde allting. Började söka på YouTube-videos, följde efter vad folk sa. Sen började jag ta ut pengarna från, alltså byta från bitcoin till en annan coin som hette Pepp eller någonting. Och den flög ju ner och då fick jag panik när den gick ner typ 10 000.
Så då tog jag ut dem och så flyttade jag över dem till Ethereum och jag la i någon som heter XRP eller något. Jag la i lite konstiga mynt, Solna eller Solna eller vad fan de hette. Och ja, det gick åt helvete, det gick ner och jag tog ut och jag trodde att jag kunde grejer, men jag kunde inte grejer liksom. Och nu ligger de fast i ETH. Och den här jävla ETH eller vad den heter, den har typ inte rört på sig någonting på falskt månader, tänkte jag säga. Det går upp 10 kronor, går ner 10 kronor liksom. Jag har bara låtit dem ligga där. Jag loggar inte ens in på appen längre. Jag bestämde mig för att jag loggar in om några år igen eller någonting liksom. För jag kan inte skita.